Då är det dags att göra lite lemon curd. Ja, till efterrätten. Magnus börjar med att riva citronskal och pressa sen citronen i med smör och socker. Sen ska det värmas på spisen ett tag samtidigt som ett ägg knäcks i en bunke. Saften från en halv citron blandas med majsena. Och vad händer nu? Så, då ska vi sila av den här vätskan. Som då ska blandas med majsenan och sen så ska äggen i. Sagt och gjort. Saften silas av ner med majsenablandningen. Och så vispas ägget och så upp på plattan igen där blandningen värms samtidigt som Magnus vispar. Tills det blir lagom krämigt. Där får den vara klar. Sen ner i en skål. Så, då ska den stå och svalna nu. För den ska serveras kall. Så när han fått ryka av sig där så åker den in i kylen. Bra. Och vad säger soldat Mange om grädde? Gott med grädde. Jag hör inte. Gott med grädde! Ta i som man hör! Gott med grädde! Oj, där skar den sig nästan. Men nu är grädden i alla fall färdigvispad och spritsas upp på tallriken tillsammans med lemon curden. Sen smulas lite kakbitar över och så riven lime och citronmeliss. Till dessert blir det lemon pie på Manges vis.